Hej, där, jag ska bara ta en kortis över hyckleriet som nu är sprängstoff i varje media. Alltså, det är ju katastrof att se hur man har mörkat och mörkat och mörkat och återigen nu gör mainstream media en nyhet av någonting som de själva har brunmålat oss, målat oss alla för, när vi har tjatat och påtalat det här. Nu ska de vara först i ledet igen. Och jag menar, är det inte så att TV4 är ute med det, så är det Omni som var ute med det. Och just det här med att TV4 nu, utan att blinka, ska sitta och ha en seriös debatt om expert som påtalar om det här och nu kan det bli politiskt strä, äh, sprängstoff. Alltså, vakna Sverige! Titta på att Brå sedan 1996 har påtalat det här. Det är 25 år sedan. Vi som har jobbat ute i samhället och i verkligheten och mött de här kriminella gängen sedan 80-talet, vilket jag har tjatat om, har påtalat det här i evigheter. Vi har fått så mycket rasistkort på oss och brunmåleri och expo-jakter och allt annat. Och jag tycker det bara är en bedrövelse att det blir först godkänt när mainstream media som alltid är sist på bollen, när de går ut med det, då blir det för något vis godkänt att prata om det. Inte när vi andra människor som upplevt verkligheten år efter år, mött de utsatta. Jag är heligt förbannad. Och det är liksom bara så att bojkotta de här människorna och de här medierna är totalt och skrota nu det här rasistkortet de slänger i tid och otid. För de har totalt empatilöst anklagat människor fast det råkar så många unga, gamla och oskyldiga råkar så illa ut. Och det är så empatilöst att sitta på sin kammare, undvika verkligheten och sedan sitta och hata människor som lider. Det är precis vad Expo, mainstream media, vänstern, centern, liberalerna och egentligen hela sjuklöven kan jag dra över samma kant. Och Det, det är bara sorgligt. Hanif Bali sammanfattar det här på ett bra sätt, hela bedrägeriet. För det handlar bara om ett bedrägeri. Och att se då Morgan Johansson stå återigen, mannen som 2002 lovade att ta bort knarket inom tio år, fortfarande stå för 180 gången och käbbla om att ja, nu ska vi införa 34 punkter här som kommer lösa gängbrottsligheten eller gängkriminaliteten. Och jag funderar på om Stefan Löfven avgick för han visste att den här rapporten, att det här skulle blomma ut i media nu. För att han var ju den som sa Europa bygger inga murar. Så, så igenom allt det här, det går inte att lita på de här politikerna vi har just nu och de åtgärder som de leker fram. Det enda är att alla de här behöver gripas, de kriminella som kommit hit för att begå brott, deras familjer, det klaner, utvisa dem. Vi ska inte ha in mer människor som begår brott, för det är precis det som händer. Vi ska ha skötsamma människor som kommer hit och tar seden dit de kommer. Och jag slår vad om att alla de här vänstermänniskorna som sitter och skriker rasist, rasist. Åker de ner till på semester någonstans i andra länder, sydligare breddgrader, går de in och kräver svensk lag då? Att det ska vara kaviar på bordet, annars så är det fruktansvärt och de känner sig kränkta. Nej, de åker ner och tar seden dit de kommer, men de glömmer bort att vi ska ha samma rättighet att kräva att folk tar seden hit de kommer. Det var några ord och jag hoppas vi ses på vår bokredis kvart över sex så tänkte vi kicka igång en livesändning där jag och Rickard Karlsson, min medförfattare, föreläser och berättar och har oss. Och då blir det lite andra tongångar och vi hoppas att det blir en hög och skön stämning. Tack för att du har tittat och framförallt återigen tack ni alla som bidrar och stöttar kanalen. Utan er så är jag ingenting. Ha det gott! Hej!